Inslaget presenteras av ladda.se. Hitta bästa laddboxen för dig. Hej, Peter här. Vi ska prata om laddboxen Amina S. Det här var ju intressant. Det är inte var dag det lanseras en ny laddbox på den svenska marknaden. Och man gör det här i form av en liten konstutställning. Men har man en produkt så har man här. Och det är ju den minsta laddboxen jag har sett här. Det är 22 kW. Det är en typ 2-kabel. Men där, någonstans där tar den normala approachen slut. Fokus ligger ju på litenheten. Det ser ni här. Det är fast kabel, men den är lös tagbar för de som har tillåtelse att göra detta. Alltså det vill säga en elektriker eller någon som är under ett egen kontrollprogram, som det heter så vackert på byråkratsvenska. Funktionen när du har en bakplatta så här, klick så. Och sen så har vi charge bearing då, som om vi får använda IC-uttryck. Otroligt liten och fin. Den har ingen egen app. De jobbar med att ansluta till andra lastbalanserare än sina egna produkter, exempelvis Energic. Och därmed så styr man boxen via deras då. Eller möjlighet med uppkoppling till andra molntjänster eller hemma, exempelvis Home Assistant och sådär. Kommer att lanseras på marknaden inom kort en väldigt tunn kabel. Tunnaste säger de, som är på 20 ampere. Det finns tjockare om vi skulle vilja upp i 22 kW. Men vi håller just i 11 här oftast. Priset är inte känt, men jag kan säga på tävlingen här att det värdet är 6 000 kronor i alla fall. Så att det är det billigaste, lite billigare segmentet. Naturligtvis så kommer den då komma uppe på min nya laddsajt ladda.se så fort den börjar säljas. Så Amina S, liten söt sak att ha på väggen. Kör lite. Ja. Ser ut som en sån här IKEA sladdlåda. Har ungefär samma plastkänsla också. Alltså inte dåligt, den är bara lite hårdplast. Ja, laddboxar blir mindre och billigare onekligen. Tack för mig. Vi hörs och syns i nästa video. Hej.